dagens pose. Fontäner. Jag har precis lärt gruppen knypplas vattenpose som jag alltid gjorde förr. Och det var liksom sjöjungfrun, fontänen. Vackert är det. Visst är det. Ja, helt underbart. Ja, herregud. Alltså vad roligt att just du stod här just nu. Ja, jag hittar det alltid lite här och var. Det är konstigt, men ja, jag vet inte varför. Nej, det är väldigt, väldigt konstigt. Ja. Du vill ha en rapport kan jag tänka mig. Ja, tack. Ja. Idag så började vi inte med qigong, utan vi började med distanslöpning. Jaha. Ja. Oh, och det var ju hur roligt som helst. 8:00 uppställning. Och då delade vi in oss i olika grupper. En del valde att springa, en del valde powerwalking, en del valde mental träning med Lollo. Och tanken var då drog vi 30 minuter åt ett håll, och sen så efter 30 minuter så vände vi tillbaka. Och vilken bragd folk har gjort idag. Det finns de som tänkte så här: jag kommer inte springa. De sprang hela vägen, det är ju helt fantastiskt. Eller de körde också sin powerwalking. Så att det är verkligen en stor applåd för alla deltagare idag. Sen efter det, god frukost naturligtvis. Och så körde vi en fantastisk body balance med Laura i aerobicsalen. Och nu har vi fått varva ner vid det sol och bad. En sensation idag. Uffen har badat för första gången här nu här nere i Greta. Nu äntligen fick vi ner här i havet. Och du kan bara ta lite ingen blick kanske på den just nu. Men nej. Nu ska vi äta lunch. Och sen klockan 16:00 så är det dags för fight idag. Ja, ja. Underbart. Det blir bra. Då tar vi rapport senare i eftermiddag. Jajamän, för sen ikväll så blir det ju vi ska ha ett grekisk dans uppe i Pefki. Så taxibilarna kommer och hämtar oss. Vi ska upp och dansa och köra loss här lite. Och så har vi ju även lovat en digit idag. Plus så har vi lovat även grundsteget i bugg. Var det inte så? Jo, det har vi ju lovat. Ja, så att vi återkommer om det. Ja, då får vi se vad vi kommer med. Jajamän! Tjingeling! Tjingeling!